Eat. Nu tänkte vi köra lite surf musik. Har vi gått på det? Ha! Det är fan, vi har aldrig låtit så här poppiga med de här liksom plånkitarna. Okej. Okay. Vi har ingen diss, så nu blir det poppan resten av låtarna blir pop. Men det är inte vilken pop som helst, det är snabb pop.